Hej och välkomna till Mediedomstolen. Det här är programmet där vi granskar nyheter, sociala medier och avslöjar eventuella mediala lögner. I slutet av varje program fastslår vi en dom. Vi två enväldiga domare, Dick Eriksson och jag, Roger Sallis Nu kör vi! I den senaste editionen av eh, magasinet Journalisten så kan man läsa på omslaget att eh, man kan inte ha en helvit redaktion. Och det är en eh, intervju då med Emmy eh, Bramme Say. Eh, hon är frilansjournalist och program, programledare. Hon driver en feministisk och antirasistisk podd som heter Raseriet. Och Hon har jobbat som programledare i, i Sveriges Radio och varit kolumnist i, i Aftonbladet och programledare för sådana saker som Guldbaggegalan och Grammisgalan. Mm. Uh, nu har hon då under rubriken i tidningjournalisten man kan inte ha en helvit redaktion. Det låter ju konstigt. där. Hon har alltså ställt upp en tidning, kommit med uttalandet, man kan inte ha en helvit redaktion. Så låt oss titta på redaktionen på den tidningen där de hon ställt upp. Ja, den är ju den är ju inte så färgstark då. Nej, det är inte direkt någon äh, färgkarta av äh, olikheter kanske man ska säga. Nu vet inte jag vilka uttryck de här människorna brukar använda sig av för det är ganska viktigt med de här sakerna. Mm. Äh, har vi någon analys på det här? Ja, jag tycker att det här är äh, värt att ta upp där, därför att det, det är ett exempel på hur det i den mediala debatten, i, den, i samhällsdebatten finns en diskussion i ord som är väldigt eh, radikal och, och långtgående. Men när det kommer till samma personer eh, vad de faktiskt gör och hur de faktiskt lever och hur de faktiskt verkar så är det ofta då på ett helt annat sätt. Det är inte helt rätt det här. Har vi någon dom att utdela kring det här? Hur ska vi göra? Ja, men det är ju ett reportage och en intervju. och, och, och personen i fråga får, får ju framföra sina åsikter naturligtvis. Och åsikter är ju inte osakliga eller, eller, eller så. Utan det, det är ju en, det, det är vad en person uppfattar. Så Det, det är väldigt svårt att, att döma i, i, i de termerna av vinkling och, och osaklighet. Men däremot så tycker jag man kan eh, faktiskt döma eh, journalisten till ett flagrant exempel av hyckleri. Tack för att ni tittar på Mediedomstolen. Någonstans här under, ovanför på sidorna, finns det en gilla-knapp och en följ-knapp. Vi vill att ni följer med Mediedomstolen och att ni följer Riks